Detta är film nummer 4 över Skutberget. Den här gången ska vi faktiskt börja prata procent, Christer. Jaha. Procent är roligt. Ja, ibland. Kommunen gick ut och säger att temaparken ska ta 3% av Skutbergets område. Och det berodde på en ren felskrivning, därför att man hade betecknat det här området att vara 26 000 kvadratmeter. Och det är väl ungefär så här någonstans. Så de hade skrivit fel. 260 000 kvadratmeter ska detta vara, säger man. Mm-hmm. Den siffran ändrade man sen i och för sig till 240 000 kvadratmeter. Varför det då? Jo, därför att, ja, därför jag pekar här nere, för att här står en staty av Anders Forsell. Och hade man tagit 260 000, då hade Anders Forsell stått innanför markeringen eller staketet eller planket eller vad det nu blir på temaparken. Mm-hmm. Nu får han stå utanför och titta på det här istället då. Ja, om det blir så, ja. Ja. Men tillbaka till procenten. 260 000 är ju inte 3%. Det kan till och med du förstå. Ja, det är ganska tydligt tycker jag. Snarare 30, kanske till och med 40%. Ja. Ja. Men hur löser man det då? Tror du att kommunen går in och ändrar och säger att nu är det 30-40%? Det borde de ha gjort tycker jag. Nej, det gjorde de inte. Nej. De säger att nu är det 5%. Va? Ja. Men den matematiken har inte jag lärt. Ändå är jag lärare, mellanstadielärare i botten. Jaha. Men då har du inte förstått att man kan ändra förutsättningarna. Därför att nu ska jag lägga på en karta till som visar hur man gjorde för att få det från 3 till 5%. Från 30 minuter till? Från 30 till 5, eller från 3 till 30 till 5%. Oj, nu blir det många siffror att dribbla med. Men kolla här nu. Kolla här nu. Där har vi temaparken. Ja. Nu är den ju mindre, va? Nej, den är ju lika stor som förut. Ja, men kartan har en annan skala. Ja, ja, okej. Okay. Så blir det. Ja, ja. Och då tar man med hela det här området, förstår du? För här går ju alla motionslinjerna. Man tar till och med kanske med på andra sidan E18, för att här har man en övergång, en så kallad ekodukt. Ja. Men även om vi räknade förut här, du och jag, Anders, och tittade och la ut den här storleken på det här, och vi får det inte till mindre än 7% i varje fall. Och då är vi ganska generösa. För en del av de här områdena här är ju sankmark, så att det går liksom inte att använda som några motionsslingor direkt. Nej, så är det ju. Dessutom ska ju faktiskt en del av detta bli ett naturvårdsområde. Jaha, och då kan man ju inte liksom göra hur mycket exploateringar och förändringar som helst. Nej, men det är klart, lite grann går ju att göra i och för sig. Ja, okej. Okay. Men ska vi inte dra ner det då till 5%? Hur gör vi då? Vi kan göra ännu mindre. Procenten kan ju bli jätteliten. Ja, men du hade en övergång här som du sa. Ja. Ja, men då har vi ju hela det här området också då. Då blir det inte mer än kanske 1% eller ännu mindre kanske. Du menar det, man ska, låter väl bra. Ska springa förbi Sörmomasten och man ska upp i hästhagarna här i Bofasterud och Mellerhus. Ja, det kanske är att överdriva lite grann. Men, men vänta nu, spring inte för nära flygplatsen bara. Nej, det blir ju inte bra. Och sen finns det ju någonting här som heter vattenverk, va? Ja, plus att det finns något litet djur som heter sandloppan. Som är skyddad, ja. Så är det. Ja. Så jag tycker vi tar bort det. Ja, det där blir inget bra. Ska vi ha kvar den här då? Är det här Skutberget? För mig har det aldrig varit Skutberget. Det tillhör motionsslingorna, ja. Men Skutberget för mig, det är fortfarande den här delen. Så vi går tillbaka till det som vi tycker är Skutberget? Ja, jag tror att de flesta människorna som pratar om Skutberget håller med om det. Att det här är Skutberget, ingenting annat. Det är inte nog med det, ser du. Utan det är faktiskt det här området man har planlagt 2011-2012. Så detta är planområdet. Ja, okej. Okay. Inget annat.